Tjenare kompisar och välkomna till den sista vloggen innan min julkalender drar igång. Det känns som tiden har gått så himla snabbt, men det är, ja, december alldeles strax. Det blir en video på min kanal varje dag fram tills den 24. Och på torsdagar så blir det såklart livestream istället för en vlogg. Men idag så behöver jag få lite så här små saker gjort här hemma. Jag ska göra Sebbes matlådor, plocka undan i köket lite och sånt. Och sen ska jag åka och handla så att vi har mat inför kommande vecka. Jag har dock inte riktigt bestämt mig för vad vi ska äta och sånt här, så det får vi se lite. Jag behöver komma på det. Men det är ingen stress. Det är söndag, det är vilodag. Så ja. Jag tar allt som det kommer. Jag och missarna är hemma själv idag. Sebbe är iväg. Han är ju och kollar på fotboll. Han stack typ precis. Och kommer vara borta typ hela dagen. Så det är lugnt och tyst här hemma. Jag fixade mina naglar igår. Så jag gjorde så här jättesimpla. Och så gjorde jag en så här liten vit rand. Så att det blev en sån här väldigt diskret fransk manikyr. Dock så gillar jag inte riktigt färgen på den här gällen. Jag tycker den är lite för alltså typ orange. Jag hade önskat att den var mer rosa. Så jag tycker om att bara gå igenom både Lidens app och Icas app för att se vad de har för erbjudande. Men jag vet redan nu att jag behöver köpa rostbröd i alla fall. Och mitt kaffe är nästan slut, så det måste jag också köpa. Vi kollar Lidl först. För att jag måste på Lidl för att jag ska köpa läsk där. Gurka, 2 för 19. Jag vet redan vad jag ska göra för någonting till Sebbe. Och jag har redan allt hemma för att jag ska göra folk och med makaroner till honom. För att vi hade redan det. Folk kom i frysen och vad heter det? Makaroner hemma, så behöver jag liksom inte köpa någonting till det. Det var typ ingenting på Lidl, så vi kör Ica-appen. Det var mycket saker för så här 1 krona. Men ingenting jag behöver direkt. Jag ska passa på att köpa fläskytterfilé på Ica i alla fall för att det var billigt. Är det något annat till bra pris? Det var heller inte, alltså det var mest typ erbjudande på kött och sånt. Och som ni vet så äter jag inte det. Så det är inte så hjälpsamt. Visserligen så har vi ju faktiskt, vi har hookgrönsaker. Jag hade kunnat göra en hook igen. Så behöver jag typ inte köpa någonting. Eller jag ska se i frysen om vi har någonting. För att vi behöver göra en frysrensning. För att nu börjar det bli kallt. Och jag måste avfrosta frysen. Så jag har tänkt mig att jag först ska liksom så här börja tömma frysen så att det inte är så mycket grejer. Och sen när det blir ännu kallare så att jag bara kan sätta ner det i en kylväska och sätta ut det på balkongen. Så att det håller sig under tiden som jag avfrostar frysen. För det måste verkligen göras för att vi har så mycket frost i frysen. Så lite så här frysrensning måste vi göra. Så jag ska bara kolla om det är någonting. Då ska vi se. Vi har fisk och det tänkte jag ta upp så att vi äter det måndag tisdag. Så blir vi av med den. Okej, vi har såna här veggobitar. Och sen så har vi även 2 kassar med 2 olika så här wokmixar. Det blir skitbra. Så det får bli en typ grönsaksgryta / wok med så här currysmak. Så egentligen så behöver vi bara köpa, eller har vi det kanske? Nej. Vi har faktiskt en hel förpackning med i-mat, så det räcker. Vi har ris. Det räcker nog kanske inte till hela veckan, men sen har vi spaghetti. Och det kan man ju faktiskt använda som nudlar. Och annars har vi äggnudlar i skåpet här.
det blir bra till kvällsmått där. Mm. Mycket bra. Och så blir jag av med ganska mycket i frysen som tar ganska mycket plats. Så du behöver egentligen bara köpa läsken, gurkan, rostbröd, pålägg, fläskytterfilén, kaffe. Så har jag typ allt. Det blev en väldigt lätt handling faktiskt. Låt oss köra till affären. Lidl gick snabbt. Nu ska jag bara snabbt in och ta det sista på ICA Maxi. Jag såg det att den här frysboxen var jätteäcklig inuti. Så jag har låtit den stå i vatten och rengöringsmedel. Så ska jag rengöra den. Jag har äntligen fått lite ordning och reda här på diskbänken i alla fall. Så att jag kan börja göra matlådorna så de är färdiga. Så får vi se om jag orkar städa undan lite till köket. Jag och Sebbe hade ett stort samtal igår om hur vi ska göra, för att ja, alltså det är väl ingen nyhet att vi har lite problem med vår lägenhet, och vi är så trötta på allting. Så vi bara, men alltså vi måste flytta. Men sen så pratade vi igår och vi bara, alltså det är så jobbigt att flytta. Alltså det är verkligen ingenting vi vill göra i onödan liksom. Och sen är det liksom, alltså det är så svårt att hitta någonting. Och vi är rädda att om vi nu skulle flytta så kanske det inte ens blir bättre. Så vi bestämde oss, okej, vi får göra det bästa av situationen här. Vi ska försöka lösa allting med, eftersom ventilationen och fläkten inte funkar som det ska, så ska vi försöka lösa så att vi kan ha våra kläder någon annanstans. Så vi ska bara försöka göra det bästa av situationen här i lägenheten och försöka optimera platsen lite bättre. Jag ska börja med kontoret. Vi ska flytta kontoret till ett annat ställe så att vi kan ta in våra kläder i kontoret istället, och så ska vi försöka fixa lite, ja, så att vi, ja, för att vi har liksom så här insett det, alltså de kommer inte göra någonting åt problemet vi har, så vi kommer inte kunna använda vår klädkammare, utan vi har tänkt att klädkammaren, därför vi har typ så här, alltså grejer som typ inte tar åt sig doft så mycket, så får det stå där inne och så får vi ha kläderna i kontoret. Men efter vi har gjort det så tänkte jag att vi ska försöka fixa lite i köket också, för vi behöver lite mer bänkyta och lite mer förvaring, som vi ska börja kolla på någon form av köksö eller så. För just nu har vi en del av våra grejer liksom så här bara ståendes framme på vårt köksbord, för att vi har liksom inte plats. Sådär, så ska den bara få stå här och torka. Och nu ska jag börja på lunchlådorna. Vår fläkt funkar ju inte. Det är liksom inget insug. Alltså det är lite av en mardröm att laga mat, för att det blir en ångbastu här inne och det luktar så jävla äckligt och allting luktar bra mat. Men jag försöker göra det bästa av situationen genom att stänga köksdörren. Och sen så har jag öppet här, jag har öppet fönstret helt. Det blir svinkallt här också, så man får varma kläder. Jag har mössa så håret inte ska lukta matos. Nu bryr jag mig inte så mycket om kläderna just nu, men annars så tar jag på mig alltså typ någon stor kofta och sånt här för att täcka kläderna så att ju, hela jag inte luktar mat.
Jag har så här ritat upp lite rummen och suttit och så här ritat lite hur jag kanske hade tänkt att det ska vara. Det är så svårt. Men jag tyckte det var lättare på den här, för då kan jag liksom så här enkelt sudda ut saker ifall jag inte blir nöjd. Men jag är lite så här sugen på att flytta vårt sovrum, men jag vet inte, för att sängen får typ inte plats. Vi ska typ så här bygga ett rum till, eller ett halvt rum, och det är det vi ska göra i december. Så det ska bli kul. Och så får vi typ så här ta små grejer varje månad, små steg. Jag kan berätta lite om mina planer än så länge, för att jag känner mig ändå ganska nöjd med det här jag kom på nu. Alltså jag kan hinna ändra mig 1000 gånger fram tills det här liksom blir verklighet. Vilket också liksom är bra, för ibland så kommer man på saker som är idiotiska. Men det här är kontoret. Den här delen här. Så alla kontorsgrejer ska liksom ut härifrån, så det här kommer att bli typ walk-in closet / gästrum. Så här har vi klädförvaring, sen en byrå här och sen en bäddsoffa. Tanken då är att hela vägen här på denna väggen så blir det en sån här trådförvaring, så här öppen förvaring med kläder. Och sen eventuellt någonting mer här, typ till skor. Sen här en sån här malmbyrå som är 1,60 lång. Som går liksom hela vägen där till ännu mer förvaring. Och sen här bort med allt det här. Den där garderoben håller på att ramla ihop. Så jag tänker att jag typ ska försöka montera ner den bara något sån här och sätta den i källaren. För att alltså den är så vinglig och jävlig, så man kan typ inte ha någonting där i. Alltså den är helt sönder. Så bort med den. Och sen här då har en sån här bäddsoffa. Som man kan ta ut när, här liksom, när vi har folk över och de behöver sova någonstans. Och sen typ någon så här klädställning eller något som vi så här kan hänga kläder på som vi har använt. Men som man inte riktigt vill lägga i tvätten än. Alltså jag tror det blir skitbra. Så har vi liksom massa förvaring här. Jag kanske till och med kan ha typ mitt smink här inne istället. Så sminkbordet här. Så att allt liksom är samlat. Så jag också kan ha liksom ett sminkbord med en spegel och lampor runt om. För nu har jag ju allt mitt smink i badrummet. Men det är lite jobbigt nu på vintern för att jag ser ingenting. Och vi har så dålig belysning där. Jag tror typ det blir bra för det här rummet. Och så kan vi liksom ha stängt här så att katterna liksom inte går in och lägger sig i kläderna. Och att här liksom håller sig rent och fint till när folk kommer över och behöver någonstans att sova. För just nu har vi ju bäddsoffa i vår soffa, men vår plan är att vi ska inte ha den soffan för alltid liksom. Den är så sliten och äcklig, så vi vill bli av med den. Plus att vi vill ha en soffa som är lite mindre för att den är så himla stor. Så planen är att skaffa en ny soffa sen. Och då kommer det inte vara en bäddsoffa. Så då behöver vi en bäddsoffa någonstans. Så då är tanken att vi har det här. Men jag tror det blir jättebra. Och det var inte så himla dyrt att köpa sån här öppen förvaring med alltså till kläderna. Garderob. Eller vad man ska kalla det. För annars garderober är så satans dyrt. Men det här var inte så farligt dyrt. Och det är sånt som också är enkelt att sen ta med sig när vi flyttar och liksom kunna återanvända till annat. Men jag tror nog det kan bli bra. Det är dags för min väldigt lyxiga middag. Vi har 3 vegokorvar med senap, ketchup och rostad lök. En del av frysrensningen. Jag ska bara hämta Sebbe. Alltså jag står jättedumt. Det var jättesvårt att parkera här. För jag står precis här i en sväng. Så jag står knappt
där man ska stå parkerad. Men jag kan liksom inte ändra min position för att bilarna står så jävla tätt. Där kommer han. Hej. Vill du berätta för vloggen hur det gick? Nej, det vill jag inte. Din röst. Ja, men jag har ju stått och skrikit 90 minuter här mer. What the fuck? Jag har tagit av ögonsminket. Jag ska bara färga ögonbrynen lite, för det var länge sedan jag gjorde det. Ska jag bara ta bort så här runt om lite snabbt innan det hinner färga av sig. Jag brukar inte låta färgen sitta på så himla länge för att jag tycker att den här blir så himla mörk. 2 minuter. 3. Räcker gott och väl. Jag brukar ta bort det här framme lite innan resten av allt, så att det liksom inte ska bli så här en fyrkant där. Och så låter jag det sitta på typ 1 minut till på de yttre delarna. Jag tog på mig mina myskläder när jag skulle åka iväg. Och så tar jag bort resten så här bara med en pappersbit. Jag ska hoppa in i duschen och duscha. Och då ska jag tvätta ordentligt med rengöring så att jag får bort allting. Konstigt hur så man så här blir det. Vända. Jättesvårt att visa. Okej, jag vill ha en presentation av min planering av vårt hem. Så här är vårt sovrum. Ja. Så här ser ut som vanligt. Ja. Mm. Det här är rummet vi är i nu. Ja. Fattar du det? Jo, men jag kan koppla det när du visat solen på det här. Ja, okej. Okay, ja. Ja, fast den här ritningen kan inte stämma helt så här. Det är ett bra rum och sånt som man kanske inte fattar. Ja, den är inte så enligt skala heller. Nej, det är den ju inte. Ja. Här. Väggen här. Ja. Garderobsgrejer. Så då finns det en sån här. Sen då här. Den vägen där. Ja. En byrå. Mm. Så en malmbyrå. Sån här. Yes, okej. Okay. Ja. Och sen då. En bäddsoffa. Bäddsoffa där, så. Ja. En sån här. Yes. Det är också för vanligt att lägga grejerna till sängen. Där ja, det låter bra. Mm. Och jävlar vad dyra var. Ja, jag vet. Men man kan säkert använda väldigt annan madrass och sånt skit. Ja. Så det inte blir lika dyrt. Så det blir liksom walking closet plus gästrum här inne då. Mm. För att jag mätte massa så här med att ha vårt sovrum här inne, men det funkar inte för sängen alldeles så stor. Ja, den är det, va? Det för vi har funderat med det på det från början, va? När vi flyttar in, ifall vi skulle ha sovrummet här, men så... Nej, det hade vi har aldrig... Vi får inte plats på kontoret här inne, för det är så mycket fönster. Ja, just det. Mm. Men det går inte att ha sängen här inne, för den är alldeles så stor. Så jag tänker att vi får göra det i etapper liksom. Ja, jag har inte gjort pengar liksom. Ja, så hyllan där ute köper vi nu i december. Ja. I januari kan vi köpa klädställningen. Ja. Ja, och sen här har vi då hyllan. Här blir vårt kontor här bakom. Ja. Och så soffan, matbordet där. Ja. TV:n är där. Mm. Mm. Det blir bra. Jag tror det är det bästa. Ja, men jag tycker det låter bra. Det kör vi på. Mm. Tack för att du kom till min presentation. Tack. Det är dags för mig att sova, så det får bli mitt hejdå. Men glöm inte bort att prenumerera på min kanal så ni inte missar julkalendern som drar igång 1 december varenda dag fram tills julafton. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i första julvloggen. Hejdå.